snabbt så det gick där. Men återigen, det var ju inte direkt någon hyperloadrun. All right, nu kör vi schack. Är ni beredda? Är du beredd, Linus the Virus? Och Frenom, det lät som att du var att du var nöjd med genomspelningen av Radar Mission också. Timern börjar rulla på Chess Master. Oj, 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 oj. Okej, nu kör vi. Jag har trasslat in mig också. Vi flyttar en sån här jävel, va? Oj, ska jag höja volymen eller? Hör ni någonting från den här? Okej, okej, då bygger vi upp ett försvar på den där jäveln. Okej, okej, okej. Han sätter den där alltså. Tack, tack, Frenna. Tack, Frenna. Ska vi sätta han där kanske? Fråga mig inte vad jag gör, för jag kan liksom inte schack, men hur svårt kan det vara? Det där är kungen. Grymma ljudeffekter. 100 bits på döda draken istället, den där Waffle var riggat. Ja, hade Chessmaster på näst. Välkommen som chattdrake till Apex. Är det fladdermusen? Ursäkta, storfmusen som är det fortfarande. Hur ska vi spicea upp det här partiet? Ska vi sätta han där kanske? Men ursäkta, är det här kungen som är ute och går? Det här måste väl ändå vara drottningen? Vad gör han för något? Om vi flyttar den här dit. Nej, vad fan. Ja, precis. Då blir han ju schack där. Jag antar att det var bra att bli av med den där. Om vi sett... Nej, den vill vi inte sätta där. Skitknäckt i C4. Om vi skrämmer han med den här då. That's not a legit move. Det är klart inte, han stod ju inte där. Ursäkta mig. Vi får ut den här springaren här också. Kaxigt att säga att schack blir ett kortspel några minuter. Ja, men det, alltså, det är ju schack. Anfall med kungen. Om vi sätter den där. Kan du göra musik? Nej, vi ska njuta av att det är... Välkommen Rickard till schack. Vi vill ju inte göra så där. Jag vill skrämmas med de här. Och så ska vi få ut tornen också. Precis det som han håller på med där. Vi flyttar tornet dit. Vi fortsätter gå med de här. Jag förstår att det blir matt. Nu har vi kungen här ute igen, vet du. Hur ska vi kunna jävlas med han? Det här är ju inte bra. Ska vi byta massa? Nej, vi skrämmer han med hästen här. All out attack, ja, nu är det Zerg alltså. Ska vi se. Check. Check. Om vi kör upp dit, då kan vi ju tvinga bort. Vi testar. Nu kör vi. Yo. Nej. Följ med här. Fy fan, han he anticipated that. Vi backar lite. Nej, det där hade jag inte räknat med. Tornjävel som kan förstöra allt. Fan är det? Nej, varför kom hans torn i där? God damn it. Jag fattar inte. Vi fortsätter våran vägg här med bönder. Okej, det kanske inte var så smart. Mm.
Traxan med en sub. Välkommen till Linkarmén, Traxan. Tusen tack för subben. Nu har du, fan nu kan, nu tycker jag visst, nu har jag varit för lite storfmöss idag alltså. Jag tycker Traxan allihopa andra ska, det är länge sedan jag såg storfmöss alltså. Där har vi springa jäveln. Okej, det här är inte bra. Oh, storfmöss. Ten hours high. Ja men kolla här då, vi äter ju upp den där jäveln. Oj, oj. Storfmössen, jag blir alldeles tårögd. Storfmus till C4, där Traxan med sina storfmöss också. Om vi flyttar den här då. Check. Kolla nu då. Om jag sätter den där. Checkmate! För fan! 5.56. Där har vi det. Chess Master är bemästrat. Linus the Virus. Är du nöjd med genomspelningen av Chess Master? Det finns inget mer att göra i det här spelet. Du sätter igång spelet och sen så... Vi trycker. Ja, vi kan få kolla här hur brädet såg ut liksom. Vi kan få backa moves. Här får vi det i repris. Så här vann jag. Checkmate. GG, kort och bra. Kort och bra. Vad skulle vi spela nu? Vi skulle spela Mickey Mouse. Valt av Victors bror. Mickey Mouse, även känt som, vad heter det? Bugs Bunny, Crazy Castle 2. Och jäklar vad jag ligger efter i Google-dokumentet med att fylla i tider. Det löser vi. Det löser vi en annan dag. Nej, stanna kvar. This is gonna take me... oj. Tack för GG, hörrni. Emil Andres Jonsson. Tack, Sluska fan. Weirdwolf. Grusor, tack. Vonny Lipton, tack. Rosepig och Neptunon. Neptunon, ja. Jag trodde jag sa fel först. GK, tack för GG, Kristall. Tänk att få... Ja, gillar man schack Emil Andres så är det bara att köra. Speedmouth, Gotten is back. Tack för GG, Traxan. Rickard Firebrand, tack för GG. Linus of Iris, tack. Victors bror Sambo, tack. Mogovic. Stubben, tack. Victors bror, tack. Garincha, tack. Jag trodde det var olika... Nej, det är bara en... Ostmackan, tack. Tack. Med Everdrive kan man spela Gameboy-spel smidigt. Det stämmer, Rasmus. Det är riktigt bra. Bara 5.39 från VR. God damn it. Det är ju nära. Tack Hellan för GG och tack Jedi Bacon. Mickey Mouse var det. Episkt. Oh, nej.